ser ut med folk i Gvida. Det var inte så jävla lyckat, va? Och då lyckat. Ja. Här var det, inte mycket, det var inte mycket jobb som pågick här. Kom hit. Fan för mig. Oh. Här kan vi ta ettan. Välkommen in. Kan du vara på den här sidan? Vad fan spelar det för roll? Ja, för jag har lagt fram papper här, va? Oh. Ja. Jättebra. Har varit det där. Ljuga eller inte ljuga. Ojämnt. Ljuga. Helvete, jag talar sanning. Skyll allting på träningen. Ojämnt. Fan, träningen kom undan idag. Ja, men vill du ha kaffe eller någonting? Ja, kaffe och sen två bullar om ni har dig. Ja, nej, det har vi inte. Då vill jag ni har käk någonting. Vänta lite. Lite röster i huvudet sånt här. Eller i snäckan här. Har du varit på snäck? Nej, jag pratar lite. Jag har snäckan här. Ja, ja. Vet du vad snäcken är då? Nej. Det är ju flygplatsen i Visby till snäck. Jaha, ja. Okej. Okay. Ja, på landa. Håkan, då ska vi ha ett förhör med dig. Det var fan. Fan vad förvånande. Ja, det är nämligen så att du är misstänkt för brott, va? Har du skäligen misstänkt för det här brottet? Och det är försök till stöld. Och det ska ha skett ikväll. Och så har skett vid sjukhus mot en polisbil. Och så har skett någon mellan 2030 och 2050. Ja, det ska ha skett då. Ja, precis. Det menar vi. Ja, ja. Ja. Och jag tänkte först här din inställning till det här brottet då. Och först vill jag påpeka att du har ju rätt att inte uttala dig. Också rätt till en advokat närvarande. Men det här brottet ska ringa så att så får du betala advokaten själv då. Ja, ja. Styrt. Åh oh, nej, ja, jag har en inställning ju. Ja, och vad är den inställningen då? Allt jag ska tala sanning om allt det här nu. Ja, men vill du erkänna eller förneka brottet? Nej, jag kommer till dig. Jaha. Men först och främst så jag rullar tärning nu. Okej. Okay. Och tärningen, det blev en åtta, så jag måste tala sanning också ju. Och vad härligt. Oh. Och sen rullade vi igen för att se om vi ska skylla allting på tärningen. Och det kan inte heller göra, jo. Så att den är helt ute ur spelet, jo. Så det är jag som får ta det här, jo. Ja, men vad skönt. Kanske det går lite fortare den här gången och lite mer samarbete och så. Ja. Nej, men så här var det, jo. Jag är ju på sjukhus och jobbar. För det är ju stans jävla guldgruva om man ska lappa bilar, jo. Mm-hmm. Och det är så mycket bilar där, jo, att man blir helt till sig, jo. Ja. Oh. Det är storm i bötesblocket lite. Det är... Mm. Oh. Så jag ser ju en bil här, ju. Som är felparkerad på baksidan av sjukhuset. Springer ner där. Och sen när jag springer upp. Du ser att någon sitter. Då kommer en motorcykel. Det är någon som sitter i polisbilen. Och den var ju tom tidigare, ju. Okej. Okay. Oh. Just det. Och det som hände sen var ju att jag frågade varför. Du kan sätta dig nu. Ja. Alltså jag gömde mig i busken där en stund för att kolla vad som händer. Ja. Och det som hände sen var ju att personen hoppade ut. Och då kom jag fram i busken och sa, vad fan håller du på med? Och han svarade bara att
Vad fan är du, Håkan, ju? Han blev inte ens, han var inte ens så orolig att vi skulle lappa hans motorcykel som han parkerat där bredvid, ju. Ja, han kände dig. Ja, oh. Men han hade mask på sig, jag såg inte vem det var, ju. Nej. Men jag såg han hade Prospect Vest låst, ju. Okej. Okay. Så han hoppade in i bilen där, ju, och rotade och massa skit, ju. Sen så... Sen så hittade han ingenting. Och jag frågade honom om jag kunde dela på bytet. Men... Nej, det var inte så det gick till, nej. Nu sa jag ju fel. Jaha. Han åkte bara därifrån och sen så stängde jag igen bilardörren för utan bakluckan. Och sen så twittrade jag ut det där. Jag försökte ringa polismyndigheten innan. Men det svarade ju inte. Så jag fick ju twittra istället till er, ju. Men jag glömde tagga. Du kallar oss idioter där, man. Vad säger du? Du kallar oss idioter på Twitter också. Åh, nej, det var ju till han som inte låg sin bil, ju. Jaha, okej. Okay. Bil? Polisbilen. Så polisen, okej. Men varför skulle ni eller dela på bytet? Nej, det skulle vi inte, ju. Du sa ju det. Nej. Aha. Ja, men det har vi ju inspelat också. Det ja, men jag ångrade mig, ju. Ja, okej. Okay. Men varför sa du det, då? Nej, det... För att jag har ett avtal med tärningen och berätta sanningen, ju. Ja. Men det fanns ju ingenting i bilen. Ja, men, det var tomt, ju. Okay. Men någon som var där innan. Hur vet du det? Ja, det är min gissning. Alltså, hur står det chansen att det är... Ja, men hur står det chansen att en polisbil är tom? Det var helt tom. Jag kollade inte. Helvete! Jag kollade handsfacket! Okej, jag kollade handsfacket, men det var ingenting där, ju. Det var ju tomt, ju. Du kollade handsfacket. Vänta, jag måste kolla om jag kan få ljugen, ju. Helvete med mer sanning! Ja, vi skulle kunna, alltså Mikael, kan du läsa upp hela Twitter inlägget här? Ska jag läsa det? Nu ska vi se. Håkan Ingelsson 2049 på Twitter. Står en olåst polisbil vid torget fylld med godsaker. Ni kan tacka mig sen, idioter. Ja, det var tärningen som skrev det. Ja, tärningen. Du fick inte skylla på tärningen, sa du. Ja, oh, men... Jag säger ingenting till tärningen att jag precis har det, ju. Nej. Okej. Varför öppnar du handsfacket, då? Nej, jag öppnar aldrig. Nähä? Jag var redan öppet, ju. Okej. Okay. Du sa ju att du öppnar handsfacket. Nej, men han som satt där i bilen innan hade ju fan kollat, ju. Ja. Varför kollade du också, då? Nej, jag skulle inte kolla. Jag skulle ju stänga, ju. Du skulle stänga handsfacket? Ja. Varför då? Nej, det regnade ju så, ju. Kanske det regnade in och så. Okej. Okay. Varför skriver du att den är fylld med godsaker och den inte är fylld med godsaker? För att idioten som troligtvis glömt bilen skulle få bråttom ut och låsa skiten. Och varför skulle han få bråttom? För att hans bil är olåst. Ja, varför skulle han få bråttom mer, då? Nej, inte fan vet jag! Det var... Vad fan ska jag veta dig? Varför skulle han få bråttom att han skriver på Twitter? Ja, för det finns ju tydligen poliser som ringer upp en minut efter man lagt ut någonting på Twitter. Ja, det var en sån fråga. Varför skulle personen bli orolig för att lägga ut Twitter? Inte fan vet jag! Vad är hotet om att lägga ut Twitter för att få reda på det här? Det var inte något hot! Ja, men vad är hotet mot polismyndigheten? Ingenting! Man var inte ens taggade, ju. Nej, okej. Okay. Om någon läser ditt inlägg, vad tror de tänker, då? Åh, helvete! Vi måste åka dit och kolla så ingen snor något. Men varför ringer du inte växeln? Jag gjorde det innan, men det var ingen som svarade. Vi bortser från polisen läser det här. En annan person. Vad tänker den personen ser här? Fan, vilken kast polis vi har! Glöm att låsa bilar och skit, ju. Okej, okay. Varför står det att den är fylld med godsaker, då? Tror du inte att ägaren till den här bilen vet om det finns godsaker eller inte? Det är polisen som äger den. Ja. Men varför skriver du det, då? Jag får fan skriva vad jag vill. Ja, jo, det får du. Men varför skriver du så för? Jag känner för det. Varför känner du så? Impuls.
Det var inte så att du ville skriva att det fanns goda saker så att folk skulle åka dit och försöka ta saker i polisbilen? Nej, det var riktigt idioten som... Jag skrev att det var till idioten ju. Ja, jo, men varför... Om du vill skylla på idioten, som du kallar det. Varför skriva att det finns goda saker i bilen? Så att inget har kommit snå det innan han ju. Ja, så du visste alltså att om du skriver ut där kan folk sno saker från bilen? Nej. Nej. Varför skriver du då? Nej, det var ju... Men det var ju inte... Slut, vänd och vrid på det sättet som du vill ha det här nu. Ja, hur har jag vridit på? Ja, men du bara sitter och drar massa jävla slutsatser och skit. Ja, så det var det du skrev. Men nu gör vi ju inte. Jo, det var precis han gjorde. Du dör väl där. Det är ett faktum att du har skrivit där. Ja, jag säger ju det. Men du tolkar ju på ditt jävla sätt i din jävla fördel, ja. Jo, men hur hade du själv tolkat om någon annan lagt ut ett sånt här inlägg? Som en idiot. Ja, men hur tolkar en idiot då? Att jag måste gå och låsa bilen. Så du tycker inte alls att det låter locka när du använder termen god saker? Du har ju använt det ordet som om det är riktigt gottigt med innehåll där inne som folk gärna vill ta del av. Eller? Jag hoppades bara på att jag skulle komma en jävla massa bilar som jag kunde lappa ju. Ja, där har vi det. Okej, det vill också att det skulle komma bilder. Men jag hade tänkt att förhindra att det hände något dumt ju. Och det var ju polisen var ju 10 meter bort ju. Ja, skrev du den här twittern före eller efter du hade hoppat in i bilen och stängt handskfacket? Vad sa du nu? Skrev du den här twittern före eller efter du hoppade in i bilen och stängt handskfacket? Ja, det kommer jag inte ihåg, nej. Vad är det för betydelse? Ja, det är ju själva händelseförloppet. Ja. Vad händer sig förloppet för någon betydelse? Ja, du är misstänkt för det här. Ett brott här. Och men jag har inte gjort det. Stor... Nej, okej. Först säger du att du ska dela bytet med den här prospekten från loss som du har angett här. Ja, men det fanns ju inget ju. Nej. Men fanns någonting, då ville du ha halva bytet. Men han var ju den som hoppade in och rotade och letade ju. Ja, men varför ville du ha halva bytet för? För att jag inte hade... Skvallret om honom för polisen. Vad har du inte tänkt göra om han stal våra saker i polisbilen? Oh. Men du sa ju precis att du inte skulle ha gjort det ifall han hittade något. Ja, det skulle inte han veta. Du skulle gå härifrån med halva skiten också. Så du ville stjäla våra saker? Nej. Okay, jag tänkte lämna tillbaka era saker sen. Ja. Jättebra. Tack. Tack så mycket, Håkan. Nej, men slut nu! Nej, det var det inte. Han är idiot. Ja, han är idiot. Kan man inte skicka på en sån här... Alltså, han borde göra någon sån här utvärdering. Alltså, psykiskt. För någonting är ju fel. Den här jävla tärningen och grejer. Ja, men det han har varit inne på det förut. Men du har ingen diagnos, säger du. Hallå? Hallå? Vad gör du, Erik? Vadå? Ja, men det fan är ute och ja, men det är ju så här patientsekretess och sånt där, va? Ja, men vi måste väl få... Alltså, om är det är vi som har skickat han till psyk så måste vi väl ändå få veta ifall han har någon diagnos. Han är inte egen. Men alltså, han erkänner ju att han vill ju ta saker, va? Ja. Det där försöket är ju redan uppklarat. Ja, vad sätter han för då? Han har inte stulit något, så att jag vet inte vad du ska sätta han på. Nej, försök till stöld, va? Ska vi sätta försök till stöld på? Eller vadå? Är det inget försök? Ja, jo, såklart. Kom då. Nej, men alltså, vi kan ge en åtalsunderlåtelse också, va? Ja, vad innebär det här? Ja, nej, men vi låter han gå, va? Men han är ju... Han kan väl skura golvet, va? Ja, i arrest. Så får han gå. Ja. Eller lobbyen så alla ser kanske. Ja, där sa han. Lobbyn, ja. Vi tar lobbyen. Ja, och så får han putsa fönstren. Ja, du får delge. Ja. Nej, men ta du. Jag vill höra vad du säger. Nej, men jag vill höra vad du säger. Nej, men jag vill höra vad du säger. Håkan. Ja, Håkan. Hur du tjatar? Håkan. Vad fan är det nu? Ja. Försök till stöld. Jag har inte försökt stjäla någonting. Du sa ju själv att du ville dela på bytet.
Ja, men det innebär inte att jag har försökt. Har någon sett mig där, ja? Du har ju själv tyckt ut att du var där. Ja, men har någon sett mig försökt stjäla någonting? Du har själv berättat det. Tänk om man ljuger. Ja. Fan. Nu fyttas åkan. Oh. Tänk om det är tärningen som har lurat allihopa. Bara att du sa att du inte skulle skylla på tärningen och skulle prata sanning. Just det, men tänk om det är tärningens plan. Att jag rullade innan. Jag sa att jag rullade ju. Tänk om månen är platt. Det har fan aldrig tänkt på ju. Nej. Så här, Håkan. Det är ganska självklart vad som hänt där, va? Det är skitsnack alltihopa. Jag har försökt hjälpa er. Jag ringde er. Du har dessutom hoppat in i bilen och twittrat ut till alla andra. Så man kan veta om att det finns en bil. Lyssna nu. Varför tror du jag twittrade om det där? Jo, för att ni svarade inte på telefonen. Och nu sitter jag här. Oj. Går det vatten? Jag har inte vatten åt han. Ursäkta, jag behöver vatten nu. Ja, jag behöver vatten. Alltså, min röst är verkligen inte med idag, alltså. Fy fan. Skit ur dig. Ska jag skita det? Oj. Ja, just det. Ja, vattenautomaten och sånt då. Ja. Oh, ja. Så nu kommer vi till sak. Nej, men det är skitsnack alltihop, ja. Ja, men det finns ju ingen bevisning för att jag har gjort det här, ja. Fast du har ju stått erkänt det här nu. Ja, men står en olåst polisbil vid torget. Ja, men när fan... Fyll med godsaker. Ja, ni kan tacka mig sen. Ja, men jag ringde ju in för helvete innan det där, ja. Ja, men vad gör det för skillnad? Att jag försökte i alla fall ringa in först. Ja, jag ringer in till en kiosk och säger att jag inte ska råna dem. Så kan du inte råna dem. Är det okej då? Jag skulle ringa till dig och berätta att ni borde låsa er jävla bilar, jävel. Men ni klickar ju så fort man ringer ju. Varför smsar du inte? Jag har inte sms-numren till polisen. Okej. Okay. Vad fan ska jag sms 114? Ja. Vi har ju en chattfunktion nu för tiden. Funkar hur bra som helst. Mm. Varför är du inte det för? Jag tänkte inte på dig. Nej. Utan du vill ut på Twitter så hela äkla världen kan se att en olåst polisbil är full med goda saker. Tycker du överdriver? Jag försökte hjälpa till här. Och där är tacken det. Nu är du som det är. Som sagt, först vill Twitter, du vet att Sagge betalade mig för att jag twittrade. Ja, okej. Okay. Det var Sagges bil. Och den här prospekten var lost då. Han var inne i bilen. Ja, oh. Men jag var inte inne. Du vet att Sagge betalade mig för att jag tipsade. Vänta. Du har inte varit inne i bilen. Nej. Men det berättade du ju här nyss att du varit inne i bilen. Ja, men nu rullar ju inte inspelningen ju. Och tärningen lyssnar inte nu. Det är klart så fan inte. Vem har sagt att inte inspelningen rullar? Vi är fortfarande ett förhör, Håkan. Rullar inspelningen? Men du! Om nu är det nu problem här nu. Nu har vi en polisman just som har ju fan betalat mig för att jag hjälpt till här nu. Han betalade mig för att jag hittade hans bil. Olåst. Jaha. Oh. Och det gör din skuld mindre. Oh. Det blir väldigt konstiga budskap nu. Va? Oh. Vad är konstigt, Håkan? Att jag har fått betalt för att twittra ut det där. Av en polis. Ja. Och sen en annan polis som står här och anklagar mig för brott. Nej. Ja. Ta en paus. Michaela. Ja,
Alltså den där, ja, alltså det är voice, alltså jag vet, alltså hur många gånger har inte jag voice cracket idag, chatten? Ja, säg den nu då, vi ska ut. Ja, Håkan, det är så här, va. Du kommer att få hjälpa polismyndigheten istället för straff då, eller det straff blir egentligen att städa lobbyn där uppe, va? Va? Det gäller då både golvytor, väggar, tavlor och fönsterytor samt entrén. Det vill säga glaset på entrén. Du kommer ingenstans där, Håkan. Så det är inte bra där då. Och vi kommer ta toaletten om de försöker smita en gång till också. Och häktetoaletten. Ja, den fyllde igår kväll. Ska jag städa? Ja. Lobbyn. Sen tycker jag att du kan ta med dig framöver. Att är det så att du märker någonting som är problematiskt ute på gatan så kan du ringa in till oss. Chattfunktionen funkar jättebra. Ja, inte kalla polismyndigheten idioter. Kan jag få göra en anmälan först? Nej. Vadå nej? Du ska göra detta först och sen kan du komma in och göra en anmälan. Men jag är redan inne ju. Ja, men du ska städa först. Sen kan du göra en anmälan. Ja, var satan! Tjena, det är Micke. Vad fan, kör du ihjäl eller? Ska vi in här? Ska du få... Nej, inte där. Här. Men vad fan, är du okej? Men är du okej? Kan jag få min jävla mobiltelefon nu? Jag får efter att du är klar med städningen, va? Ja, vad satan! Det här är fan för nej den nu! Hör ni, tar du kvast och så här. Så det är bara... Det är bara börja. Ja, vad satan! Ja, fort som fan. Ja, hej.